Harnes med Martin, eller Harnes med Harald. Ja, det var Helge. Harnes. Ja. Ja, det är ju. Jag tror att folk går ut och ser över hans antenn när det är på söndag. Eller lördag eller något. Ska du göra? Det verkar så. Ja, du får höra av dem. Det behöver någon som håller i segern.